Let's go.
Timrå tar ledningen med 0-1 i 50 minuten. Målskytten hann vi inte upp. Det var nummer 40. Lina Lind som gjorde målet. Thank you.
Come up!
Här bakom, är beredd där. Du behöver inte kliva ut utan bara veta att hon är här. Titta vart hon är. Hon blickar hela tiden på hållet. Här kommer du! Här kommer du! IFK Timrå ökar på till 0-2. Målskytt nummer 20, Lina Olsson. Tid 18 minuter. Thank you.
Rebecka. Mycket bra, Rebecka. Det var så här. Till 0-3 i 24 minuten. Målskytt igen, nummer 20, Lina Olsson. Maria, kolla vart backlinjen är så du håller linjen med lågt. Du andar för långt nu. Ja, bra. Hej.
täckning. Men alltså det känns ju hur mycket behövs inte se. Och det jag kan göra är att dra ytterligare en till utanpå. Då får du mer tryck, för det kan ju ge mer tryck. Är det ännu längre upp, då får du nästan, då får du linda en liten kväll. Ja. Ja, jag har varit samman!
Erika. Bra, Lina! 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 B
tjejer! På där! Timrå ökar på till 0-4 i 30-50 minuten. Och jag tror att målskytten var nummer 20. Och det är då Lina Olsson, och då får vi gratulera henne till hennes hattrick. Långsele reducerar till 1-4 i 39:e minuten. Målskytt nummer 5, Hilda Edström. Vänta,
Då var första halvlek slut och den slutar 1-4. I 50 minuten så...